allihopa! Idag vill jag bara säga tusen tack för att ni har följt med mig på den här adventskalendern. Det har varit så himla roligt och lite jobbigt. Jag var faktiskt inte säker på att jag skulle fixa det. Men det gjorde jag och jag är så himla glad att ni har tittat och att ni har uppskattat den. Och jag hoppas att ni kommer få en fantastisk, fantastisk jul. Om ni sitter och har det supersugigt så kan ni kolla på alla mina avsnitt igen. Eller bara häng på YouTube typ. Dit kan man alltid fly. Eller så har jag en kategori på min blogg som heter tidsfördriv. De står typ så här under etiketter eller någonting till höger. Så där kan ni kolla och då har ni massa grejer att fördriva tiden med. Men hoppas att ni får en fin jul och ett gott nytt år. Vi får se när jag kommer tillbaka. Antingen kommer jag på tisdag eller så kanske jag kommer efter nyår. Men håll koll på min blogg bara. Din favorit.blogspunkt.se så har ni allting där. Men som sagt, jag vill bara säga tusen tack. Hej lastbilen. Men som sagt, jag vill bara säga tusen tack. Hoppas att ni har en helt fantastisk dag. Så ses vi när vi ses. Ciao, ciao!